Välkommen. Ja, du har skrivit några kapitel i den här boken, Den flamsäkra katten, som handlar om dina egna erfarenheter och din egen forskning när du själv var gravid, eller din egen kartläggning kan vi säga, vad du lärde dig. Berätta, vad var det som berörde dig allra mest under din graviditet i det här perspektivet? Ja, hörs det bra? Inte riktigt än tror jag. Ska vi se om den vill vara med där bakom örat. Vi provar igen, ser hallå? Om den hörs du? Hallå, hallå. Hörs det bra? Ja, bra. Jo, jag är alltså frilansjournalist och biolog. Och i vanliga fall så skriver jag om natur och sådana hemtrevliga saker. Så när jag plötsligt skulle skriva om kemikalier så kände jag mig lite tom och såg framför mig en sån här ekolv som man har i kemin. Och som man blandade grejer i och sen skrev man labbrapport om vad som borde ha hänt. Men sen gradvis medan jag jobbade med boken så byttes den där bilden ut. Och jag kände mer och mer att det är jag som är den där ekolven. Att det är inne i mig som den här blandningarna hela tiden pågår. Och det finns ingen som har facit på vad som händer eller vad som borde hända. Och det där blev att vara en vandrande ekolv. Det var som sagt extra påtagligt när man är gravid i 7:e månaden. Så magen växte och för varje dag lärde jag mig om nya ämnen som var på väg in genom navelsträngen in i den som låg där inne. Och då hade du även varit observant också på det här med vad det innebär med olika veckor och när man är extra känslig och så. Tog du in det perspektivet också? Ja, jag följde ju vecka för vecka vad som hände. Jag förstod att det hela tiden var fruktansvärt komplicerade processer som inte fick störas. Samtidigt som jag tog in mer och mer av vad som kunde hända. Så det kändes som att vi var under belägring, som att mitt barn låg där som en måltavla för giftpilar från alla håll. Och det hade varit väldigt skönt att inte bry sig om det här och inte veta om någonting. Och bara lita på myndigheter och gränsvärden. Då blir det ganska enkelt. Då behöver man bara tänka på att man inte ska äta dioxinfylld fisk från Östersjön till exempel. Som däremot är helt okej att äta för alla andra som inte är gravida. Ja, precis. I Sverige i alla fall, eftersom vi har ett undantag i EU. Däremot tyska grisar till exempel, de får inte äta det. Men svenskar. Ja. Innan vi fortsätter med det så ska vi bara höra din egen teori på Åsa Domeij, frågan till Åsa Domeij. Skulle det gå att göra ett giftfritt sortiment före 2020 eller ännu tidigare om man bestämde sig i en livsmedelsbutik? Din egen... Ja, alltså allting går ju om man bestämmer sig, tänker jag. Vi ska höra vad Åsa Domeij svarar om vi får be om fortsättningen på den filmen. Och, ja, jag tror att av de som vi känner till idag så kommer vi ha lyckats snabbare än så. Problemet är ju att det finns ju säkert många farliga som vi inte känner till. Det som skulle hjälpa till mycket, det är dels politiker som vågade fatta beslut och fasa ut farliga kemikalier. Och dels fler kunder som verkligen valde miljömärkt också när det gäller shampoo, balsam, hudkrämer till exempel. För där är många konservativa och väljer samma gamla märke även om det inte är miljömärkt. Ja, det där handlar ju verkligen om den sortens insikt, den sortens resa som du gjorde nu. Att få upp medvetenheten om att man är den här vandrande ekolven och allt som man stoppar in påverkar. Och som du säger också bestämmas för att det inte är okej och undvika det man kan, höja medvetenheten. Så vad var det du lärde dig då som du tycker att du vill, som du valde att dela med dig i boken här sen? Ja, jag försökte ju först att luta mig tillbaka tryggt och tänka att så farligt var det nog inte för att överleva mentalt. Men det var redan för sent. Jag hade redan börjat tvivla och var redan innehållsförteckningsberoende och kemikaliehypokondriker.
Och det är väldigt mycket som man kan oroa sig för när man är gravid, även om man inte råkar vara en ekolv. Eller om man inte vet om att man är det. Så en vanlig försvarsmekanism på det, tänker jag, är att börja skaffa prylar och förbereda sig för det okända. Så vi började med en barnvagn, en vanlig hedlig svensk barnvagn. Den står där uppe för beskådande. Och där tänker jag att de flesta konsumenter hade nöjt sig. Det var ändå en svensk tillverkad vagn och allting. Men under det här arbetet med boken så utvecklade jag mig till en väldigt medveten konsument. Sjukligt medveten. Så att jag skickade en bit av den här vagnen på analys i Tyskland. Och fick veta att den innehöll ganska höga halter av bromerade flamskyddsmedel. Och först så tänkte jag att det kanske kändes ganska tryggt ändå att den var ordentligt flamskyddad. Men sen började jag läsa rapporter och ja, till exempel sånt som att amerikanska forskare undersökte navelsträngsblod hos 210 gravida kvinnor och mätte halten av bromerade flamskyddsmedel och såg att det kunde man koppla de högre halterna till hur barnen sen utvecklades. Och både vid 1 års ålder och sen vid 2 års ålder, 3 års ålder, 4, ända till 6 så fick barnen sämre resultat på IQ-tester och fysiska tester ju högre halterna hade varit av bromerade flamskyddsmedel i navelsträngsblodet. De som har bestämt att driva frågan om bromerade flamskydd eller om flamskyddsmedel överhuvudtaget, de måste varit otroligt skickliga lobbyister. För det här känns som att det har blivit fokus eller prioriterat i alla lägen att välja det. Och jag vet att jag har blivit kontaktad av personer som har biologiska flamskyddsmedel eller i alla fall miljövänliga på mer miljövänliga. Men på något sätt så har de andra en väldig position uppenbarligen. Så då insåg du att den själva vagnen var en liten ett hot mot bebisen. Ja. Vad gjorde du då? Ja, jag kommer kanske till det. Ja, men okay. Det var inte bara vagnen, utan det var mer och mer. Det var datorn som jag satt och skrev på. Mm. Så jag försökte sitta allt mer tillbakalutad och så här, inte andas in ångorna från den. Och ett tag tänkte jag att det var främlingsrädsla. Att jag kanske skulle kunna tycka bättre om kemikalierna om jag bara lärde känna några av dem. Så jag försökte stifta bekantskap med en av dem. Deka-BDE. Ja, en gammal vän nu. Som är en av de bromerade flamskyddsmedel som är allra vanligast i svensk luft och vatten, blod, bröstmjölk, överallt. Och vad de har för sig där, det vet ingen egentligen. Men jag läste några Uppsala forskares resultat som gav mig kalla kårar. Som handlade om att ge det här ämnet Deka-BDE till 10 dagar gamla musungar. Och just i den åldern så är hjärnans utveckling extra intensiv hos möss. Nervceller håller på att specialiseras så att musen ska veta vad den ska göra i olika situationer. Och de kopplar samman med varandra i olika mönster. Och om mössen fick i sig Deka-BDE lite tidigare eller lite senare så var det ingen problem. Eller det kanske var, men det vet man inte. Så det är väldigt svårt att bevisa såna här saker. Men just när de fick det vid 10 dagars ålder så fick de bestående hjärnskador. Och man kan ju förstå, som sagt, att det är lätt att missa det där fönstret om man gör experimentet lite senare. Så det börjar kännas allt mer som ett gigantiskt lotteri. I alla fall, när de här mössen blev vuxna så hade de fortfarande svårt att lära sig saker. Så forskarna satte dem i en bur, de fick komma till en ny bur. Och så sprang de runt. Och så gör en normal mus, den ska kolla vad som finns där. Men det var det att de här mössen, de slutade aldrig springa runt. De kunde inte, varje nytt varv kom som en överraskning. Liksom. De kunde inte ta in vad de hade lärt sig. Och de normala mössen, kontrollmössen, som inte hade fått ICDKBD, de la sig ner och vilade efter en stund.
Och så gör man ju själv också om man kommer in i väntrummet hos tandläkaren och tittar sig omkring vilka som sitter där och vad det finns för tidningar. Och sen efter en stund så lutar man sig tillbaka och vilar. Men de här mössen, de bara fortsatte springa runt, runt och runt. Och sen lärde jag mig att hos ett barn eller foster så sker den där intensiva utvecklingen inte vid 10 dagars ålder utan precis innan den föds. Och jag såg framför mig mitt liv med det här barnet som bara kommer springa runt, runt, runt. Och det finns föräldrar som har sådana barn. Ja, jag vet. Men nu kanske inte just DKBDI kom in i mitt barn vid just den här tidpunkten. Men det börjar kännas mer och mer ohållbart. Så min kemikaliehypokondri bara växer. Men sen vid någon punkt så bestämde jag mig för att det funkar inte. Jag kan inte sitta bakåt lutad och skriva och inte andas. Utan det kan inte vara några få sjukligt medvetna konsumenter som kan undvika att bli förgiftade. Jag kan liksom inte gå in i det personligt. Även om det kan kännas personligt att bli förgiftad. Så måste man liksom angripa det politiskt. Och då började det ju dyka upp många konstiga grejer. Som att det här ämnet DKBDE fortfarande inte är helt förbjudet i Sverige. Eller att det var förbjudet fram till ett år, 2007. Och sen rev den förra miljöministern och regeringen upp det. Och att det för 10 år sedan fanns ett konsensus. Alltså miljöministern och Räddningsverket skrev en gemensam debattartikel. Alla bromerade flamskyddsmedel måste förbjudas. Och det har fortfarande inte hänt. Och ännu konstigare att det sen förstod jag allra till sist att bromerade flamskyddsmedel inte ens verkar minska dödligheten i bränder. Ja, så det var helt enkelt väldigt konstigt. Vi ska alldeles strax ha en kaffepaus, men om jag då säger, för det finns möjlighet att skaffa boken, den är som sagt rykande färsk från tryckeriet, och läsa mer om det här, för du har flera kapitel som precis beskriver det här. Ja, vi kommer att presentera boken och vi kommer att få precis före lunch en lite tydligare presentation också. Det här handlar mycket om den här graviditeten. Om vi landar i hur du kunde hantera bara att bära med dig, att vara så kusligt medveten om alla de här missilerna som anföll din ditt ofödda barn. Hur lärde du dig att leva med det på de här två, tre månaderna? Ja, det var väl att jag började tänka på det mer som en politisk fråga och att jag kanske gick från en rädd vandrande ekolv till en arg vandrande ekolv. Det ska man inte underskatta, helig vrede. Jag tänker, jag har en numera salig kär väninna som brukade säga något som jag ofta använt för att trösta mig med när hon sa att det gör ont att vara medveten, men alternativet är sämre. Ibland behöver man trösta sig med det, för det är så skönt att vara lyckligt omedveten när man sitter vid datorn och kör vagnen och allting, å ena sidan. Men då kan man inte göra förändring. Tack så hemskt mycket för att du har delat med dig av det, Anna. Tack.